Tjena grabbar, kör vi lite rumsfördelning. Ser ni mig där bak eller? I kvällens Zlatan i Paris får vi följa med när Zlatan och landslaget laddar upp inför de stundande VM-kvalmatcherna. Då ska vi se här, rum 231. Det är Guidetti och Sana. Okej, extra blöjor till rum 231. Nej, men det är klart det är viktigt med bra stämning. Då kan man skämta lite. Absolut, det är superviktigt att alla skrattar liksom. Åt mina skämt. Och sen har vi rum 233, det är till Svensson och Lustig. Lustig, glöm inte att hålla sängstolpen för fan. Är det viktigt vem man bor med? Absolut inte. Man kan bo med vem som helst. Alla är kompisar i det här laget liksom. Okej, då kör vi rum 232, det är Zlatan och Isak. Nej, men vad fan, du skämtar. Nej. Ta ner handen för det. Vad håller du på med? Sluta skoja, det är inte roligt. Nej, men det är klart man blir besviken. Visst är det så. Här tar man ledigt från ungarna för att spela lite strandfotboll med de här skojarna. Liksom, så får man ändå bo med en bebis. Det står Isak här. Zlatan. Det står Zlatan sover själv. Han vuxen bebis. Du förstår. Som gör liksom vuxen grejer på ett bebissätt. Men, vad gör du? Det är något färg på nyckeln. Men vad fan har du på med? Bor du i en grotta eller? Vad är det där? Det är för fan ett kort du öppnar med. Har du alltid såpa i händerna eller vad? Nej men vad fan? Du skämtar. Vad fan har bokat det här? Nej men det fanns ju bara en säng i rummet liksom. Vad är det för Kalles kaviarbokning liksom? Men det löste sig till slut. Nej vad fan. Isak, sover du? Va? Ja, jag vet inte. Kanske. Oh, fan, kan du inte sluta andas? Det låter jättehögt. Ja, men det är så hårt att ligga här. Fan, kan vi respektera att jag vill ha lite tyst? Sluta andas. Hur svårt kan det vara? Liksom? Natti, natti. Kan du inte sjunga en sång för mig? Ingen kika för att få som han. Ja, den är bra. Zlatan, Zlatan. Isak står i målet för dig. Nej, så går den inte. Sluta nu. Nej, men det löste sig till slut liksom. När Isak gick och la sig i duschkabinen och sov där. Ja, det blev inte så mycket till sömn. Så jag får väl försöka sova lite på matchen istället. Då är det 90 minuter plus tillägg också.